Hejsan, då står vi här, Kristoffer, vår course manager och jag, och vi är nu ute och tittar till banan och ska prata lite grann om det vi har gjort här under våren och hur Kristoffer ser på banans utveckling. Kristoffer, vi är nummer 12, ett av mina absoluta favorithål. Den här grinen har vi haft problem med sedan starten, men nu ser den ju äntligen helt fantastisk ut. Vad är receptet? Det vi gjort i år är att vi har fokuserat på luftning, dressning och hjälpsådd. Vi har fokuserat på att få en tätare gräsyta. Och det har vi uppnått genom att dressa oftare, lufta mer och något högre klipphöjd än vi haft förut. Och idag så har vi nått en punkt där den är ganska bra, tycker vi. Ja. Så du tycker att tätheten är där den ska vara? Ja, tycker jag. Ja. Om vi nu pratar hastighet då, det är ett populärt ämne när det gäller spelet. Hastigheten idag är lite långsammare än det vill vara. Det är lite långsammare än optimalt, men jag skulle säga att det är medvetet för att vi vill få en frisk gräsplanta och en hållbar spelyta. Där vi kan ha en puttyta som är bra hela året. Inte bara juni, juli, augusti, utan det ska även vara bra i mars och oktober. Ja, då har vi förflyttat oss till hål 13, en av greenbunkrarna på hål 13. Här tycker jag att vi inte riktigt har lyckats med bunkrarna. Den här ytan här, gräver vi ner här så känner vi att den börjar bli ganska hård. Och på sina ställen även så kommer man ner till den här kapp eller konkret som ligger i botten. Vad har du för tankar och plan för att förbättra spelet ur bunkrarna? Vi kommer att börja jobba nu ganska hårt med våra bunkrar. Alla bunkrar kommer att fyllas med sand, alla bunkrar kommer att paddas, alla bunkrar kommer att vattnas också för att den fyllda sanden ska sätta sig lite grann. Och sen så kommer vi i en del av bunkrarna även plocka bort en del sand och fylla på med helt ny. Ja, då har vi förflyttat oss till hål nummer 11 och jag tänkte att vi skulle prata lite om fairways, våra fairways och hur du ser på den utveckling som har varit nu under våren. Vi har ju luftat mycket, vi har dressat mycket och hjälpsått mycket. Vi har lagt mer sand än vad vi gjort förut och ytorna börjar bli fasta nu, de börjar bli täta och de börjar bli torrare. Och det här är någonting som vi kommer behöva göra mycket mer av. Jag har också sett att vi har luftat en hel del, testat en del nya maskiner. Precis, vi har djupluftat med en maskin som vi förmodligen kommer att köpa. Vi har även luftat med, eller vi har även hålpipat de sämsta fairwaysen ska jag säga. Vi har dels luftat men så har vi även plockat bort gammalt och dött material i toppen. Och även då stödsått, va? Stödsått i omgångar. Alla ytor är stödsådda en gång och de sämsta är stödsådda flera gånger. Okej, men de här gräsytorna byggdes ju så som krypvensytor. Är det någonting vi fortsätter att jobba med eller har du någon annan tanke där? Vi har ju valt en annan gräsart nu när vi har stödsått. Det har vi gjort på Europatorens inrådan. Så nu stödsår vi med en rye-svingelblandning just för att de här kullarna som finns på hills där det blir väldigt torrt har krypvenen svårt att ta sig. Och jag tycker redan nu att det ser bättre ut. Svingen den trivs absolut bättre på de torra kullarna. Och vad mer för ska vi säga, spelegenskaper kan man se med den här blandningen då? Krypvenen var ju, som jag minns, ganska mjuk och man tar rätt stora torver och skadorna blir rätt omfattande. Ja, alltså jag tror att ytorna kommer upplevas fastare
de kommer upplevas torrare och hårdare att slå ifrån. Det kommer inte bli det här fluffiga eller kladdiga eller blöta. Utan ju fler gånger vi gör det här, desto bättre kommer våra fans att bli. Ja, och tidsperspektivet på det då? Är det, ser vi det här om någon månad eller tar det längre tid? Jag tycker ännu att de är bättre. Jag tycker ännu att de är bra att spela ifrån. Men det är också så att ju fler gånger vi gör det här och desto fortare vi gör det, desto kortare blir ju tidsperspektivet förstås. Ja, Kristoffer, då har vi ju tagit oss runt banan med lite grann en sammanfattning av vad vi har hunnit med under vårkanten. Framtiden nu, vad tänker du på då? Då tänker jag på fortsatt luftning, dressning, hjälpsådd egentligen på alla spelytor. Sen har vi även pratat ganska mycket om vissa tees, där vi kanske behöver renovera 54 tees. Vi behöver jämna ut vissa av dem. Kanske inte alla, men många av dem. Jag tänker även vattenspredare. Jag tänker att vi behöver justera nästan alla 1500 vattenspredare. Vilket kommer att bli ett ganska stort projekt. Ja. Finns det några utvecklingsprojekt med banan som du tänker på så här direkt? Vi har även pratat en del ruffar. Vi har ju rätt många ruffpartier som är ojämna. De är svåra att klippa, de är svåra att köra golfbil i. Det blir ofta ganska blött och svampigt och sådär. Så att vissa sådana partier skulle vi även behöva riva upp allt gräs och om och shapea om lite grann. Även dränera på vissa ställen. Och sen så vill jag avslutningsvis också påminna om lite granna aktiviteter som vi kör nu i sommar. Vi har ju golfveckan framför oss här i juli som jag hoppas att ni kommer att vara med på. Och senare i sommar, nästan i slutet av sommaren då, så har vi ju Scandinavian Invitation som då spelas 22 till 25 augusti. Där du som medlem då kan hämta ut din biljett i receptionen härifrån och med nästa vecka. Och utöver det så vill jag ju bara önska alla en fantastisk sommar och hoppas vi ses här uppe så snart som möjligt.